Slenderman 8 pages. Typ första gången jag spelar det här spelet, men det ska nog gå bra. Förhoppningsvis. Jag hoppas på det i alla fall. Slenderman the 8 pages. Wow. Yeah. Slenderman, Slenderman, whoa. Come and get me. Yeah. Här blir säkert jättebra. Känns som att det går åt helt fel håll. Kanske jag gör. Jag vet inte. Det här ska nog vara bra. Oh my gosh, where am I? Nej, säg inte att jag är här redan. Fett läskigt ju. Okej. Dit bort ska jag. Okej. Nu är vi de här dumma tankarna. Han är inte här. Where are you, you stupid fuck? Okay. Okay. Det här går ju bra. Åh gud, är den. Kul. Oh. Shit. Oh, no. Okay. Åh, härligt. Nej. Ah! Shit. Herregud. Oh boy. Are you up there? Okay. Åh, en stol. Mysigt. Åh, jag ångrar att jag spelar här. Okej. Nej. Var är du? Nej. Oh shit. Nej. Nej. Försvinn. Nej. Åh. Okej. Jag var duktig och försvinner. Okej. Bra.
att det ska sitta en lapp här någonstans på någon vägg också. Fan också, var är jag någonstans nu? Shit. Var är den där jävla lappen? Och var är den där gubben? Nej. Gå ut igen. Jag vet att jag inte har någon koll på vart jag är längre. Så jag vet inte om jag går åt fel håll, om jag går åt rätt håll, om jag går precis bredvid där jag ska vara. Men jag vet i alla fall att jag inte har en aning om vart jag är just nu. Nej. Okej. Nej, spring. Vad måste jag göra så här för? Okej. Spring. Oh my god. Okej. För nära. Alldeles för nära. Det är fan inte sant. Där är bilen. Gubben är borta. Men jag måste till den där bilen. Herregud. Var är lappen då? Skulle inte sitta en lapp på den här bilen? Nej. Försvinn. Fan, jag vill behöva vara vid den där bilen nu. Nej. Gå. Stanna. Herregud, jag ser ingenting. Nej. Okej. Come fly with me, come fly. Creepy as fuck. Nu går vi. Där är en annan bil. Kanske den bilen. Han är borta. Han är kvar. Vilken bil jag är. Det ska sitta en lapp på en bil. Jag behöver ha den där lappen. Så, tack. Okej. Står ju där och bara kollar på mig. Äcklig. Okej. Jag bara får 2 sidor, var snäll. Är han borta? Han är borta. Han är borta. Eller? Okej, där är han. Nu är han här någonstans. Var är han? Han försvann.